Vilken match, berätta lite. Ja, fan det. Jag tycker vi spelar bra i två första perioderna. Slappna av lite och bjuder in dem i matchen tycker jag. Vi står inte upp riktigt det sista tycker jag som vi vill. Även om det är i sista sekunderna de är i mål. Viktor är en jävla bra match, men annars så... Nej, vi kan bättre. Vi ska göra fler mål framåt tycker jag. Men om vi bortser från det sista, alltså vilket otroligt tempo ni har i premiärmatchen i SSL. Ja, men det blir så när Falun bjuder upp också. Det, som sagt, det är två bra lag som möts, så det blir bra tempo de matcherna. Över 2000 på läktarna, vad säger man om trycket här inne i IFU? Nej, men det är grymt ju. Det är jävla kul att börja en ny säsong på det här sättet. Så det känns jävligt roligt faktiskt. Och för en gångs skull, en stark start på säsongen. Ja, två poäng på en match, det brukar vi inte ha. Så. Nej, men det är som sagt, man kan skämta bort det, men jag tycker vi ska ha 3 poäng idag. Så är det. Men det är bara gasa på, fredag, derby. Ja, ingen tid att slappna av, utan det är bara bygga vidare på det här, så ska vi köra över Sirius på fredag.